Nummer 6 i diagnos 6. Skriv upp en ekvation för den rätta linjen som har k är lika med 2 och m är 5 och förklara vad värdet på k och m betyder grafiskt. Och då... Ah, förlåt. Så har vi y är lika med kx plus m, det är den som vi har. vid så har vi i är lika med 2x plus 5. Vad den betyder? Lite allergier, tack. A, eh, vad den betyder grafiskt, det betyder grafiskt är att 5 kan man börja med. Alltså 5 är det där punkten, eh, linjen träffar i axeln eller korsar till och med. 2 betyder att från den punkten så ökar eh, två steg uppåt i i-värdet varje x-värde till höger. Så man ser så, så här som vi har visat innan. Eh, istället, att, istället att det sjunker den här gången, det ökar där. Så blir det så. for x is the let, then under some we had the inner, of the minus 2x.